I denna genomgången ska vi göra uppgiften. Ett år minskade antalet svenskar i Främlingslegionen med 10%. Så 10% minskning, det vill säga då ritar jag en pil ner, till 45 soldater. Teckna en ekvation och räkna ut hur många svenskar som var med i legionet året innan. Och då så har vi en minskning med 10%, det vill säga förändringsfaktor här nu, för det är en förändring. Och då utgår vi från 100% och så minskar det med 10%, det vill säga då har vi kvar 90% av de svenska soldaterna. Och 90%, om vi ska ha en förändringsfaktor, gör vi om det till decimalform, det vill säga 0,9. Har du glömt de här sakerna, kolla Dalles matte. .se genomgång på förändringsfaktor och även balansmetoden, för vi ska utnyttja eller lösa en ekvation i detta fallet. För här får vi 0,9 gånger x då, som ska vara lika med 45 soldater. Och nu löser vi den här ekvationen, då har vi multiplikation, motsatt räknesätt till multiplikation och division, så jag dividerar med 0,9 och då dividerar jag med 0,9 även i högerled om likhetstecknet. Och då kan jag förkorta bort 0,9 i vänsterled och få att x är lika med. Och så skriver vi in på miniräknaren här. Och detta får vi lika med 50 stycken soldater som var svenskar året innan. Varför vi får ett större tal är för att vi dividerar med ett tal som är mindre än 1. Och då får vi ett större tal än vad som står i täljaren. Det vill säga 50 soldater året innan var med i Främlingslegionen.